Okej, nu har jag fått komma och hälsa på dig, Johan. Ja. Var är vi någonstans nu? Vi är på Strandhems missionsgård, nämligen i Örkelljunga. Väldigt fin gård. Och vi är på min bibelskola som jag går nu. Och jag började här i höstas, alltså augusti. Och så går jag hit till juni då. Så jag har gått halvåret ungefär. Just det, och vi sitter i något litet rum Ja, det gör på vi. bottenvåningen. I vår, Fint. ja, i ett lilla själavårdsrum med lite bönrum och så. Lite mixt. Just det. Och tanken med de här intervjuerna, det är ju lite att vi ska få lära känna dig. Men framförallt också höra lite om hur du tycker det har varit att gå på bibelskola sådär. Men, från början här nu då, Johan. En liten presentation av dig. Jag kan våga mig på att presentera Ja, dig. gör det. Och så får Det vi är spännande. se hur det går. Ja. Och så får du hålla med eller inte. Okej, Johan, du är... jag måste ju veta vilket år du är född. Där Du är det borde 02. 02. 01. Ja, 01. Gött. Sorry. Det är 01 ingen är du. fara. Såklart. Du är uppvuxen i Älmhult. Du är en idrottskille, har varit under hela din Ja. uppväxt. Du har simmat sjukt mycket. Typ, hur många gånger i veckan? Ja, det var ju ganska mycket där när jag var 14-15, typ 7 gånger. Men sen så tappade det ju ner sen. Men vid 15 års ålder var det typ 7 gånger i veckan. Så det är ju ungefär där jag har simmat innan. Så det är ju en del. Jag vet att vi tävlade en gång Ja. i simning. Och jag tror du simmade ungefär 4 eller 5 gånger så snabbt som jag. Så det är en sport som är väldigt svår att vara lite bra på. Ja, man får Man träna blir mycket. snabbt väldigt bra på det om man tränar. Men det är kul. Och sen så har ju vi lärt känna varandra genom kyrkan. Du var konfirmand när du var 15 år, 14-15 år. Och då hade jag precis flyttat till Älmhult. Och du var med i den första gruppen som jag hade just i Älmhult. Det var kul. Kommer du ihåg någonting från den tiden? Ja, lite kommer jag ihåg. Jag kommer ju verkligen ihåg typ vilka som var med och så. Men jag har ju inte så jättestarkt minne av liksom allting som hände då. För det var ju väldigt länge sedan och jag var ju, kan man säga att jag var en liten annorlunda person. Men jag kommer ju ihåg en del fler saker. Det hände ju mycket i mitt liv och jag blev ju verkligen, så här, jag växte verkligen i tro och jag blev ju bättre och starkare med mig själv och så. Och sen så fick jag ju en ny gemenskap som jag inte riktigt haft innan. Även om jag har gått i kyrkan sedan jag var liten så och sjungit i kör och så. Så växte det ju verkligen upp för mig att under konfirmationen så blev det mer, då började jag tro på Gud på riktigt typ så. Än att ha som barnatro som när man var liten typ. Så det är ju. Ja, du var med i barnkör. Ja, jag var Var du nog. med något mer i kyrkan? Ja, jag var nog den enda killen som sjöng i de körerna där. Jag var ju med väldigt många år. Jag var med både barnkören som jag var liten till Unga Röster som var för typ så 11-12-åringar. Och sen så ville jag övertala min mamma, jag vill inte gå kvar längre, jag kan inte vara där. Så då slutade jag och sen så tog det några år och sen så tog jag konfirmationen. Så då kom jag ju tillbaka till kyrkan om man säger så. Du har ju fortsatt sen att vara med i ungdomsgruppen. Vad var det som gjorde att du ville vara med där? Det var nog väldigt mycket att i kyrkan generellt och i vår ungdomsgrupp så var det en annan atmosfär som var mycket mer öppen. Dels ville jag ju absolut undersöka mer kring min kristna tro och veta vem jag själv är och min relation till Gud och så. Men sen så bara allmänt att gå från en sån tuff, jobbig högstadiemiljö med så här mycket press och alla hans stämpel och så till att verkligen hitta liksom en trygg plats var ju så. Det var ju en väldigt stor anledning till varför jag gick kvar i ungdomsgruppen då. Och den har ju verkligen betytt mycket för mig så det var ju nog därför jag valde att gå dit. Och sen har jag jättemånga bra kompisar också. Så. Det var nice. Det var nice. Hur tyckte du det var att vara med i ungdomsgruppen? Har du något minne av just den tiden? Det var ju ganska många år efter det. Något särskilt? Ja, jag har väldigt många bra minnen. Det har ju varit väldigt bra så här, gemenskap och väldigt bra öppenhet kring så här, om någon har tyckt någonting var jobbigt och så. Samt att jag har verkligen gillat att jag har vuxit väldigt mycket min tro kring sen jag började i ungdomsgruppen tills jag slutade nu, eller slutade, men tills jag tog studenten.
och alla så här, många så olika konfaläger så där man varit assistent och ledare har ju betytt mycket för ens tro också, för då har man fått ta en ledarroll och man har fått lära känna Gud ännu mer och så. Och sen har vi ju åkt till Israel också, så var ju det också väldigt så här, en stor betydelse för min tro. Så det kan jag säga, det har varit väldigt bra. Och jag tycker verkligen om deluxe som det är och allt det har varit. Så det är som en trygghet. Just det. Du har också gjort lite olika grejer utanför Älmhult. Ja. Jag kommer ihåg, jag blev väldigt imponerad av det. Du berättade för mig bara någon gång att du hade på eget bevåg sökt för att vara fadder på ett läger som EFS anordnade på Åhusgården. Ja. Ja, du kom med där. Ja. Du var borta. Hur var det? Det var verkligen något nytt. Jag ville ju, som sagt, så hade jag ju, jag hade lärt känna att jag måste ta nästa steg i min kristna tro. Så bara en dag så satt jag bara så här. Men jag vill ändå utforska mer om vad Gud vill göra i mitt liv. Och då på något sätt så bara hamnade jag som fadder för EFS då. Och det var en väldigt stor betydelse för mig. Dels att få kunna vara en liten kristen förebild för några som var lite yngre än mig. Men också att komma utanför Älmhult lite och se mer av den kristna världen och så. Och visa på de gåvorna som Gud har gett mig som jag kan ge till andra typ. Så det har verkligen betytt mycket för mig. Det var ju ett sån här lägerkonfirmation kan man säga. Ja. Tre veckor eller något sånt. Ja, vi var. Man har ju först en förträff där man träffar alla konfirmander. Och sen så är det stort 3 veckor sommarläger på sommaren. Och sen är det en återträff. Så det är ju så. Det är lite maffigt på kort stund. Så man fick lära känna många konfirmander och alla ledare väldigt snabbt. Och det var väldigt intensivt, minns jag. Men är det någon du känner därifrån fortfarande som du har kontakt med? Jag har ju kontakt med typ en konfirmand. Men sen har jag kontakt med de jag var faddra med också. Så de har jag regelbunden kontakt med. Mm. Så. Men det blir väl så. Alltså det var ju, nu var det ju 2018. Så det var ju några år sedan. Så även fast det var, fast vi hade en återträff så blir det så att man glider ju alltid ifrån varandra så. Men man har ju lite kontakt på sociala medier och så. Men det är inte så att jag har kontakt med någon konfirmand liksom nu. Men när man ser någon ledare eller någon konfirmand så hälsar man ju självklart och snackar lite och kollar hur livet är. Har det varit självklart för dig att vara kristen? Nej, inte riktigt. Alltså, för mig, alltså, det är så svårt att tänka kring liksom, hur jag var när jag var yngre kring så här, min syn på kyrkan som jag är nu. Jag vet ju alltid att jag var alltid öppen, min familj har alltid varit öppen kring att man får tro på vad man vill. Och min mamma har alltid velat vara i kyrkan och så jättemycket så. Så när vi var små och så. Och jag vet att min syster också gillade det väldigt mycket. Så att vara kristen i sig har jag aldrig sett som något negativt så. Men sen när man blir äldre så, när man började högstadiet så blev det väldigt mycket sen när konfirmationen satte igång att om man då typ lite börjar tycka om kyrkan så blir det väldigt, då stack man ju lite ifrån alla andra för att alla tycker inte likadant, alla ungdomar nu. Så då blev konfirmationen det var mer någonting man bara skulle göra då. Och om man skulle satsa på det eller bli kvar lite mer, då tyckte folk att det var konstigt, eller? Ja, precis. Alltså högstadiet var ju väldigt så att alla gör konfirmationen för det kanske är traditionellt från ens föräldrar eller vissa kanske ser lite mer på materiella saker och present och så. Men sen om man ville vara kvar så blev det ju inte så. Då drogs man ju lite från alla andra. För dem var det ju bara en fas i livet eller så. Mm. Så där så blev det lite så här. Ni var en stor grupp som hängde kvar från första året. Vi hade ju en väldigt liten ungdomsgrupp när jag kom dit direkt. Mm. Det var några, 5-6 stycken tror jag, som var med på era läger. Mm. Så där som faddrar. Och vi hade kanske inte så jätteregelbundna träffar. Men sen eran årskull. Mm. Jag tror vi åkte på första ungdomslägret där. Då var vi 45 stycken som hängde på. Och det är ganska, ganska många. Ja. Och det var ju nästan hälften då av alla konfirmander det året. För det var väldigt många konfirmander. Det var 70 tror jag. Så det var mer än hälften. Långt mer än hälften. Men så det var ju ändå en push där man kunde hänga på, tänker jag. Ja. Men samtidigt så, du har varit kvar i kyrkan hela tiden. Mm. Och jag tror att du har fått ändå stå upp för din tro på något sätt. Vad var det som gjorde att du liksom, du ville ta det här steget ändå som det blir att vara med, eller vara kvar i kyrkan och tro på kristendomen liksom. Det är nog mycket att
när man är i kyrkan så är det så att alla människor stöttar en på ett väldigt bra sätt som man inte kanske finns i skolan typ. Och eftersom alla på ett sätt har Jesus gemensamt, oavsett hur långt man har kommit i sin tro, oavsett hur mycket man vill satsa på det, så är det verkligen att eftersom det är en sån annan atmosfär att alla ser en på all olika sätt. Och det blir lite som att man lägger av sig alla bördor man har i skolan när man kommer till kyrkan. Och då blir det enklare att säga att det är självklart att jag vill fortsätta med det här, för att det här är mycket bättre än det som har varit innan och så. Så att man får verkligen ta ett nytt steg. Och sen också att växa i tro och gemenskap tillsammans också. Något som blev väldigt bra för mig. Och det var ju många så här från, det var ju många när jag tog konfirmationen som kom från min skola som också var i ungdomsgruppen, så det var ju ändå en trygg miljö att vi hade varandra i alla fall. Och så. Och sen har jag det ju på gymnasiet, två nära vänner också. Så det var ju jättebra och det är härligt. Men ja, det är ju, jag tycker du beskriver det väldigt bra. Alltså, jag tror att många har samma upplevelse. Att man har varit i kyrkan och så har man känt att det är liksom som en annan kultur här i hur man är mot varandra. Som såklart har att göra med just det att det är en kyrka, att det är en kristen gemenskap med allt vad det innebär. I synen på då att ja, men Gud har skapat alla människor. Alla är älskade för den de är. Behöver inte prestera Nej, precis. för sitt värde eller sådär. Och också då såklart ja, men centrum i den kristna tron. Att Jesus har dött för våra synder. Jag menar, den kärleken till alla människor oavsett om man gör något fel. Det kommer ju prägla också en gemenskap, tänker jag. Sen är det inte alltid att man kan liksom säga det uttalat och så, men Nej. man märker av att sådana här saker påverkar Mm. en gemenskap, tror jag. Okej. Har du något tillfälle så där i din uppväxt eller så där du kände att ja, men nu tror jag på det här, eller nu vill jag verkligen vara kristen liksom? Ja, alltså det har ju alltid varit så här successivt från Mm. så här tills jag började gå i kyrkan och verkligen så. Men sen, det var nog miss väldigt starkt när jag var på ungdomsras 2017. Så var det året efter jag hade konfat då. Och då hade jag ändå varit med i ungdomsgruppen ett år. Och det var ju glad att man hade ju alltid så här, ja, Gud finns, men sen hur mycket av det vill jag att det ska vara påverka mitt liv? Hur mycket vill jag att det ska prägla mitt liv? Men sen när jag var på ungdomsras 2017 då, så bara slog det mig så här att Gud finns verkligen på riktigt. Och jag fick även möta honom mer på ett personligt sätt genom att jag fick en väldigt stark förbön, jag fick en väldigt stark omgivning att bara känna sig att alla här tror på Gud och jag vet att det är sant. Och om det då är sant, vilket jag känner att det är, då är det dags att leva för det för 100% och inte bara leva det som en aktivitet, en hobby. Och det blev ändå ett väldigt stort startskott för mig att fortsätta att växa i tro och att fortsätta lära känna Gud och skaffa mer rutin kring andaktslivet och är mer rutin kring hur jag vill lägga upp mitt liv än hur det var innan. Det är lätt att man kanske blir övertygad om någonting, alltså den kristna tron är sann. Men att man inte låter det få konsekvenser också. Alltså Precis. man kan leva kvar i någonting. Ja, men det är väldigt intressant. Vad var det? Men det var, ja, vad tror du det var som gjorde att du som insåg detta? Att ja, men det här måste få påverka mitt liv också. Tror jag väl mycket att jag gick till, det var en vad säger man, en lovsångskväll på lägret och sen så gick jag till förbön och jag har alltid tänkt att man får matas varje dag på det lägret att Gud älskar en och han vet allt om en. Men sen så tänkte man inte riktigt fast så här, jag vet att det stämmer men jag känner inte riktigt det. Men just då när jag fick gå till förbön så kände jag verkligen så att det gör jag verkligen det. Gud känner verkligen hela mig och han älskar hela mig och han har dött för mig. Och då är det dags att jag ska kunna ge samma kärlek till honom tillbaka som han alltid ger till mig varje dag. Och då blir det ju verkligen att man tar nästa steg, att man inser att men hallå, om Gud finns verkligen, det är dags att vi tar tag i det och det är dags att vi lever för honom och det är dags för att vi försöker locka flera att bli kristna och evangelisera i vår vardag och så. Så det blev verkligen en stor grej. Det här tänker jag är så sjukt typiskt för kristen tro, när man får höra det. Det som det innebär att bli kristen på något sätt, det är inte att jag börjar liksom göra det som är rätt och älska Gud och liksom så här, utan det är att faktiskt få möta Guds kärlek. Att Gud möter oss först med sin kärlek
Och sen så förvandlar det en inifrån. Om man liksom får gå i den kraften på något sätt istället för sin egen kraft. Mm, precis. Så det är väldigt bra. Men just det här att man kanske inte nöjer sig heller med liksom att ha någon slags diffus allmän så här, ja men Gud kanske finns och det kan påverka mig lite grann. Så där. Mm. Men se att det här är faktiskt grunden jag kan bygga mitt liv på. Mm. Grymt. Ja. Efter det då, hur har det varit att vara kristen? Tycker du att det var lätt eller svårt att vara kristen? Ja, då, det här har varit på det läget 2017, så gick jag, då hade jag precis slutat högstadiet och då bytte jag till gymnasieskolan då, eller gymnasiet. Mm. Och då blev det en helt annan miljö. Alltså jag hade en stor trygghet för mig att, från början gick jag ju på Katedralskolan i Växjö i några månader. Mm. Och om jag ser handen på hjärtat nu så är jag väldigt tacksam att jag gick tillbaka till Älmhult för att jag fick ju en annan miljö där jag hade två av mina närmsta vänner som kristna. Och jag tror att om jag hade varit kvar i Växjö, så jag vet att det fanns ingen annan i min klass där som var kristen. Det fanns ju andra människor som inte, de hade ju alla varit acceptabla till kristen tro, men ingen trodde så. Så jag har nog tänkt, nu har jag ändå tänkt tillbaka på det, så gymnasielivet nu på Nike Älmhult har nog ändå betytt ganska mycket för mig att jag har haft två människor som stått mig väldigt nära som har varit kristna, för att det blir mycket en enklare grej att man kan, har man någon problem i vardagen kring sin tro eller kring hur man upplever andra saker, så kan man alltid be för det med varandra. Man kan alltid stötta upp varandra, och speciellt när man matas lite då och då på typ religionslektionerna, historielektionerna, naturkunskapen om att Gud kanske inte finns, så blir det alltid som ett stort stöd att ha dem där. Så men du har upplevt det ändå i skolan då, att det finns en kritik mot att vara kristen? Eller ja. Någonting som gör det svårt att vara kristen? Ja, det är alla människor, eller många på gymnasiet tänker alltid så att man får tro på vad man vill och så. Absolut, och det är ju det många lever efter. Men samtidigt också så här att eftersom många inte tror på Gud, många är inte kristna, så blir det att eftersom alla tror lite på det, vad de vill, så samlas det ändå. Att, fast alla tror ju på ateismen, alla tror att Gud inte finns. Och då blir det ju så att man blir lite, man tänker ju annorlunda, och då märks ju det på lektionerna typ. Speciellt så att man kanske inte håller med om alla saker kring hur världen är och hur man ser samhället och så. Och då blir det oftast att folk ställer frågor, och i flera tillfällen har jag varit lite så här, de har varit nyfikna, men det kanske bidrar lite med lite kritiska kommentarer typ så här. Eftersom man inte håller med så lägger man in så här kanske, ja fast hur kan Gud göra det, och typ så här, varför tänker ni så, och typ så. Lite fördomsaktigt också. Och det kommer ju både från lärare och elever, men det hade ju en stor trygghet att jag hade mina vänner som vi kunde stötta och hjälpa varandra liksom. Vad händer i dig, tycker du, när man möter så här kritik mot kristen tro? Ja, alltså, kan du beskriva den känslan, ja, eller den upplevelsen? Ja, alltså i början var jag lite så här, jag ville gå in i typ så här väldigt mycket försvara, lite apologetik, jag måste försvara detta, för jag tror ju verkligen att detta är sant, och då så måste jag ju försöka vinna debatten eller så. Mm. Men sen på sistone, slutet av gymnasiet, så fick jag också tänka på att fast det är inte det jag vill. Jag vill ju att folk ska börja tro på Gud. Jag vill att folk ska lära känna honom. Jag vill att folk ska förstå att han finns där för dem. Och då blir det med att de måste försöka öppna upp till intressanta samtal. Väldigt bra diskussion. Så till att gäller dem ett avtryck typ. Och det är väl lite synd att jag upptäckte lite för sent. Men där hade jag ju väldigt stor trygghet att man hade många på en skola sen. För då kommer ju fler från undersgruppen till som började på gymnasiet. Mm. Att då har vi varandra och försöka hjälpa till varandra och hjälpa och se till att folk får en bra syn av oss i kyrkan och får en bra syn av Gud. Än att man ska bara gå in i någon massa debattmode och försöka vinna någon diskussion liksom. Det är ju ganska naturligt att om man känner sig ifrågasatt att man vill försvara sig. Men det kanske inte är bästa situationen. Nej, för att övertyga någon annan, eller för att det är lätt att bli väldigt defensiv helt enkelt. Mm. Men det är ju så är det ju för alla. Men jag tror att det finns en skillnad här för den som inte är kristen, eller den som kanske då, som du sa, är ateist eller sådär. Den behöver bli inte ifrågasatt på samma sätt. Nej. I sin övertygelse. Nej. I skolan. Mm. Men det är ju inte så sant. Mm. Den asymmetrin där. Mm. Att det är den som sticker ut då. Och i Sverige skulle det kanske vara den. Den som öppet säger att jag är kristen och jag tror på det här, jag går i kyrkan. Då är man den udda fågeln på något sätt. Som hela tiden måste försvara sig. Mm. Även om man har väldigt
tolerant klimat och man vill vara öppna och man säger så, så blir det ja, men ofta små gliringar och ibland öppet ifrågasättande. Mm. Ja. När du sen tog studenten här så, ja, det var en rolig dag, kan man ju tänka på ibland. Så då bestämde du dig för att du skulle gå på Strandhems bibelskola. Gör du det? Och det låter ju kanske lite märkligt för de som inte vet vad det är. Vad är en bibelskola för någonting? Ja, det är många som frågar mig det varje gång. Så här, vad håller du på med nu? Ja, jag går en bibelskola. Och de bara, aha, så du ska bli munk. Du ska bli präst. Och så här. Men en bibelskola är ju att man får lägga ett helt år eller ett halvår, det beroende på hur lång perioden är, att lägga allt sin tid på sin kristna tro. Att man får försöka, man får gå på en skola där man ökar sitt andagsliv. Man får undervisning varje dag om vem Gud är, om Bibeln och så. Och man får växa med kristen gemenskap. Så att det blir som att, jag skulle summera det som ett konfaläge fast på lite avancerad nivå i ett helt år då. Eller ett halvår beroende på hur länge man går. Efter gymnasialt konfaläger. Ja, ja det skulle man kunna säga. För ni bor här på skolan. Ja, det gör vi. Vi har något rum här borta. Som ja. Och sen... Och så har ni lektioner. Mm. Det är ju formen av en folkhögskola egentligen. Ja. Okej. Ja, spännande. Vad tycker du... Vad har liksom varit viktigt under det halvåret som har gått nu? Mm. Vad tycker du har varit, liksom, varit den största behållningen av att gå här på stranden? Jag tror det viktigaste för mig har varit att jag ska försöka lägga så mycket fokus jag vill på att förbättra och utöka min relation med Gud. Samt allting exempelvis att man tänker att man måste hitta på saker, man måste göra saker, man måste vara med alla sina kompisar hela tiden. Det kommer automatiskt. Det är ingenting som man, det försvinner inte för att du vill gå och kanske gå och läsa någonting. Du kanske vill gå på en promenad eller någonting. Det försvinner inte, utan att det känner att det är viktigt att nu att man lägger ner allt sin tid på att lära känna Gud bättre. För det är trots allt därför vi är här. Och det tycker jag är så coolt att vi alla kommer från olika miljöer eller så, men vi alla har valt att lägga ett år här för att fokusera på sin relation med Gud ännu mer. Ja, det var intressant du sa. Tycker du att det är en stor skillnad på dina klasskamrater och på den som det du har med dig från där du kommer ifrån? Mm. Ja, det skulle jag kunna säga. För visst, man finner ju mer likheter hos vissa än hos andra. Vi alla kommer från olika församlingar, från olika samfund och så. Men, och vi alla tänker olika kring vissa frågor och kring olika kring vad vi gillar för slags grejer inom kyrkan och så. Men det finns ju trots väldigt många likheter att vi alla vill ju ändå så att vi vill lära känna Gud bättre och så. Vi vill ändå att vi ska kunna få mer bibelkunskap. Vi vill bli bättre på apologetik. Vi vill kunna veta mer om vad Gud tänker kring vissa frågor och så. Så på den fronten är det så att då har man mycket gemensamt. Men sen också så att vi kommer från olika sammanhang och det märks ju också kring hur vi tänkte i början här och hur vi väljer att typ göra saker och hur vi ser saker kring typ gudstjänst och sånt också. Lite olika. Men annars tycker jag vi har väldigt mycket gemensamt och det tycker jag är jättebra. Mm. Ja, ta en vanlig dag här nu då. När vaknar man på morgonen och vad gör du sen? Ja. En vanlig dag är att man vaknar klockan 7. Eller vissa vaknar tidigare, det beror på om man vill, vissa vill ju ut och springa klockan 6:30, men det känner inte jag för. Och du är inte ute och simmar? Nej, inte den här, tyvärr. Och då är det ju då är man väldigt trött, för man har ju självklart varit uppe hela väldigt sent för att man umgås med alla. Men man vaknar klockan 7, sen klockan 6:20 så är det frukost som serveras här. Och det är väldigt bra frukost och de är väldigt duktiga i köket, man får som en liten buffé. Alltså jag har ju gått på folkhögskola också, ja. Det är ju lite som att börja på dagis igen. Ja. Man är så sjukt servad. Ja, man får allting. Man, ja. Men, ja. Ja. Och sen så är det, efter det så är det någon form av antingen tidebön eller så är det någon, det är alltid några som ansvarar för bönerna varje vecka. Så morgonbön i någon form? Morgonbön. Och till exempel tidebön då, vad är det? Det är ju då att man läser olika saker, det finns liksom olika salmer man sjunger i en viss ordning, det finns olika antifoner man sjunger och sen så finns det olika texter så här. Så det är lite mer... Man ber egentligen böner som finns i Bibeln, ja, kan man säga, va? Ja, kan man säga. Och så läser man det tillsammans, mm. just det, på olika sätt. Mm. Ja,
Okej, okay. Och sen så börjar dagen då kanske lite mer med undervisning och så. Ja, vi har alltid, det är alltid temaveckor. Så den här veckan så har det exempelvis varit apologetik. Och vad är det? Du har sagt flera gånger. Ja, det kanske skulle förtydliga. Det är så att det är liksom en lära om hur man ska försvara en kristna tron. Så då har vi fått väldigt bra lärare som har gett oss väldigt bra många tankar, värderingar och argument för att försvara en kristna tron. Och exempelvis som en vanlig dag så börjar man ha en förmiddagslektion. Mm. Och sen så har man fika, väldigt mycket mat. Och sen så har man en lektion till innan lunch. Och sen har man lunch. Och sen brukar vi alltid ha någon form av tidebön där igen. Eller någon mässa eller någon boksamtal eller omsorgsgrupp. Och sen så är det eftermiddagslektion. Och sen så är det fika igen. Och sen så är det, kan det vara krickpass, alltså idrottslektion. Eller så är det fritt för dagen liksom. Okej. Okay. Så det är en vanlig dag typ. Berätta om lite olika teman. Vi kanske kan komma tillbaka till apologetiken sen eftersom det har varit aktuellt här idag. Men vad några guldkorn från hösten med teman som du tyckte varit viktiga? Ja, det har varit väldigt bra teman den här. Men jag gillade verkligen böneveckan. Då fick vi verkligen fördjupas i, men vad är egentligen bön och hur ska vi göra när vi ber? Och finns det några krav och vad ska man fokusera på? Så tyckte jag verkligen bra. Då fick jag med mig väldigt många bra nya tankar och så. Något? Ja, alltså jag alltid, eller ofta så brukar man också tänka bara så här att man tänker så här, åh, jag är rädd att jag ska be någonting, alltså jag går till bön till Gud för att jag vill ha någonting, eller jag ber just nu för att jag mår dåligt eller så. Men att bön verkligen är ett samtal med Gud. Det är liksom att ringa till Gud och så får man säga allt man vill, man berättar allt man känner för, och han känner oss bättre än något, så han blir inte förvånad för någonting. Men också att man måste fokusera på att det är ju ett samtal, så att man kanske inte bara ska, ja gud jag mår piss över det här, bla bla bla, och sen så bara amen. Utan man också får känna in Gud och se om han vill säga någonting till dig och så. Det blir en väldigt konstig relation om man bara går omkring. Om man tänker bara på vilken relation som helst. Ja. Och tänker att Johan, kan du göra det här? Ja. Kan du hjälpa mig med det här? Kan du... Alltså, inte mina små barn gör ju så. Nej. De tycker ju också liksom att man bara vill skratta lite och prata och liksom ha en relation. Så det är väl en bra insikt. Det är inte bara en lista med saker man ska liksom läsa upp för Gud. Mm. Utan det handlar om att hitta den här relationen med samtalet med Gud. Mm. Har du något annat guldkorn från hösten? Ja, vi hade ju, det har varit väldigt många, vi har haft så här gamla testamentet, GT-veckor där vi går igenom alla böcker i... Så ren bibel. Ren bibel. Kunskap egentligen. Ja. Och sen så har vi haft så här andens frukter, och vi får kolla så här att vad finns det för frukter och gåvor som anden ger ut som vi kan försöka applicera på våra liv och även ge till andra. Och det är lite mer då hur man lever som kristen idag kan man säga. Ja, precis. Hur man ska... Och sen så hade vi en GU-vecka och då var vi i Åhus, och då GU-vecka handlar... Får du berätta vad det är? Jag kommer inte riktigt ihåg vad GU står för just nu, men jag vet att GU-vecka handlar om att vi, vad kan vi ge till andra som vi kan visa på våra gåvor, som att vi visar uppskattning för andra så. Ge ut. Ja, så då var vi på Åhus missionsgård som ELM står för då. Och sen så hjälpte vi till där på gården. Vi tvättade fasaden, vi målade om olika rum, vi hjälpte människor i närområdet och så. Så man bara fri volontärarbete för att visa på Guds kärlek till alla ens kristna vänner och kristen gemenskap. Men även till de som inte tror. Så det var jättebra tyckte jag. Det är en sak som har funnits i kyrkan alltid, just den här omsorgen om utsatta, hjälparbete, liksom. Motiverad då av sin kristna tro. Mm. Ja, det är speciellt på att gå ut i det lite mer helhjärtat. Det jag tänkte på det här, du sa bibelkunskap, ren bibelkunskap. Vad har hänt med din kristna tro när du fått mer bibelkunskap? Jag känner att jag har fått förstå mera. Oftast har alltid varit så här, men jag har inte riktigt fattat det. Och så har man bara, fast jag orkar inte ta tag i det då. Men nu när man ändå har fått det liksom så här en tid, att nu är detta som min skola. Mm. Så har man liksom fått tid att fördjupa sig i allting och få förståelse och fråga frågor som man verkligen vill fråga. Och så. Och sen också att man får då mer förståelse, vad är det jag egentligen tror på? Så här, jag vet att Bibeln är sann, men vad betyder detta i mitt liv? Och vad betyder det i alla våra liv? Och vad ska vi göra av det här budskapet som Gud ger oss när han exempelvis hjälper Noah eller så. Alltså alla bibelpersoner så här. Vad ska vi göra för det? Och vad ska vi utveckla liksom? Mm. Min mage kurrar. Ja, jag märkte det. Jag får säkert mer mat. Nej, men
Är det någon bibelberättelse som varit lite aha-upplevelse kring? Eller något sånt där? Någon som har stuckit ut? Ja, eller vi hade en tid då vi verkligen fick vara liksom att vi var tillbaka för typ fick i tvåan, trean när man fick så här, vad heter det nu? Inte Bibelns värld, men man går in i så här, bibeläventyret så. Mm. Då fick vi verkligen gå igenom allting så här. Och då så snackade vi väldigt mycket om typ vi snackade väldigt mycket om Rut och så. Och då tyckte jag den historien om henne har verkligen så här, det är ändå coolt att vissa vågar uppoffra så mycket för sin kristna tro, för det man tror att Gud vill säga till en. Och alla de här, så här Mose, Paulus, alla människor, alla i Bibeln. Det är också sådana här stora namn som man hört lite, man kanske har hört enskilda berättelser. Mm. Men här får man liksom på något sätt hela linjen. Mm. Ja, Rut är en ganska kort bok. Mm. Kan man faktiskt bara läsa. Ja. 4 kapitel och sånt där är det ju. Och den hänger samman som en berättelse egentligen. Ja, intressant. Okej, men vi kör någonting mer om apologetik här nu då. Den här veckan, något som har varit grymt? Det var väldigt många bra lektioner, men jag tyckte om det vi hade idag med Stefan Gustafsson. Då fick vi, han gick igenom väldigt mycket kring naturvetenskap, att naturvetenskap behöver inte vara sig emot Gud och att Gud i sig behöver inte vara någonting som förstör naturvetenskapen eller så. Mm. Men också att man kunde, att det finns en sammankoppling kring dem, att bara för att naturvetenskapen framställer en viss information så betyder inte det att Gud inte kanske har någonting med den informationen att göra. Och de kanske, naturvetenskapen kanske har att förklara hur allting är men inte varför det är så. Och då, sen fick vi även ställa alla olika frågor vi fick ha upplevt i skolan och i vardagen så, typ massa frågor så här. Som hade folk... du någon fråga? Ja, jag hade lite frågor typ så här kring, man fick ta fram alla sådana vad folk har sagt till en så här bara. Mm. Men hur tänker ni kring så här, hur kan Jesus ha uppstått och så, som man fått höra i skolan. Så var det bra att man fick ställa den till Stefan så han kunde förklara ännu mer hur det är och så. Vad sa han då? Han hade väldigt långa utläggande svar, men han var väldigt så här att det tyckte han var så bra av att han förklarade verkligen att exempelvis om man tar så här med Jesus uppståndelse och så förklarar han väldigt många argument så att då är det väldigt också viktigt att se att vissa människor när de ställer en fråga söker ett visst svar exempelvis. Om jag exempelvis, anledningen till att jag inte förstår att Jesus uppstod kanske var det att hur kan en människa uppstå? Medan vissa kanske tänker att ja fast om Jesus uppstod hur kan då han vilja ha någonting med mig att göra så? Och då gick han verkligen in på djupet så här bara att de här människorna, våra lärjungarna, de trodde verkligen Jesus var död. De begravde hans kropp. Maria sörjde för överkroppen. Alla människor trodde att liksom så här, nu har den här Messias dött eller så. Men sen att de bara blev så chockade att han uppstod. Också ett väldigt coolt argument att folk trodde verkligen inte att han skulle uppstå trots att han stod där och sa att jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till fadern utan genom mig och så. Så det är väldigt fascinerande att man får också, även fast man har hört det hela sitt liv så fick man ändå en ny inblick i det. Det tycker jag var väldigt bra. Ja, men det är ju det med apologetik, att det kan ju vara ganska komplext varför folk kommer till vissa slutsatser. Som du sa där, varför tror man inte att Jesus uppstod från de döda? Ja, det kan ju bero på massa saker. Mm. Om man inte tror att det finns en gud, då tänker man att det är omöjligt att Gud gör ett under. Och liksom, hur förhåller sig tron på att Gud kan göra övernaturliga saker till att det finns naturlagar som vi ju då tror att Gud har skapat såklart. Men liksom, kan de brytas eller kan Gud göra någonting nytt i de här... Ibland så talar man om i vår värld, är det en öppen eller en stängd låda? Och jag menar visst, alla håller med om att det finns en låda. Att det finns naturlagar som fungerar på ett visst sätt. Men frågan är den öppen så att Gud också kan agera och verka i den här världen? Så det är ju en väldigt grundläggande mål. Men sen som du säger också då, kanske bara den här, men det är ju den här frågan också. Historiskt kan vi veta någonting om de tidiga kristna, varför de började tro på detta. Och så. Ja. Ja, det kommer jag ihåg när jag gick på gymnasiet och läste en bok liksom om just argumenten för att lita på de tidiga vittnena till uppståndelsen. Mm, precis. Det var verkligen en aha-upplevelse. Att det här, men det landar ju också på i verkligheten, i våran verklighet. Det är något som har hänt här på jorden.
Som vi märkte också när vi var i Israel. Mm. Det blev väldigt konkret då, va? Ja. Ja. Grymt. Var det någon annan sak som du från den här veckan med politiken som du tycker har varit viktigt? Jag tyckte det var väldigt intressant. Igår så snackade Mattias Sandell och han jobbar i Helsingborg som typ mycket med gatuorganisation och så. Där han möter många människor från andra kulturer och så och predikade evangeliet. Och då tyckte jag det var verkligen intressant att oftast jag tänkte att apologetik är liksom när jag sitter i skolan eller jag sitter hemma eller jag sitter någonstans och så ser jag typ någon artikel om att ja, Gud finns inte eller så. Mm. Men att det även kan vara när man evangeliserar och möter människor att man kan få fina samtal kring det och att på ett sätt smyga in lite att med lite argument kring varför Gud finns där också. När man är ute exempelvis och evangeliserar eller om man hjälper människor och man visar sig hej jag är kristen så och om det leder upp till någon diskussion eller samtal så kan man och ifall det skulle bli lite så här, lite hets så kan man ta in sin apologetik där. Och det tyckte jag han presenterar väldigt många fina grejer kring att man ska försöka kombinera lite så här en kärleksfull bemötande med även att man kan omställa frågan exempelvis så här, men vad tänker du kring hur världen kom till? Vad tänker du kring om det skulle finnas en gud? Vad tänker du kring kyrkan och så? Att man kan omvända sådana saker till ett samtal fast man även får in lite apologetik i det. Och det tycker jag var väldigt bra. Det tror jag verkligen är en viktig grej att man, för det är lätt att man hamnar, dels då, som vi pratade om förut, att om kristen, om det är lite udda eller det är annorlunda vad folk är vana vid att någon är kristen, så blir det lätt att, då är det den personen som ska förklara allting. Mm. Och så ställer man den i ett hörn och så kastar man alla frågor. Och liksom vända det här att ja, men vi är ju människor, båda två, eller alla vi som är här och diskuterar detta. Och hur tänker vi kring de här frågorna? För alla måste ju ha ett svar, även om man inte är kristen. Mm. Och det är en mycket bättre position att inleda ett samtal i än att man liksom ska stå och försvara bara ja, åt ett håll. Mm. Ja, coolt. Men det är ju ja, du är mitt i året här på Bibelskolan, kan man säga. Ja. Och tagga resten. Ja, verkligen. Säga. Tiden går väldigt fort. Ja. Om vi bara får säga något till ungdomsgruppen hemma på något sätt. Vad tycker du, eller vad skulle du skicka med så här som du, det här ska ni tänka på, eller det här ska ni ta med er i Deluxe? Mm. Någonting som man säger, det här är viktigt att betona eller? Jag tror det är väldigt viktigt att man ska kunna fokusera på, oavsett var man känner att man står i sin tro, att kunna fokusera på att försöka lära känna Gud ännu bättre. Att exempelvis om man känner sig, jag vet inte om jag tror, jag vet inte riktigt om jag är villig att ta nästa steg eller så. Att man ändå ska försöka lägga ner fokus på, bland annat försöka lägga ner fokus på sig själv, men också mer fokus på sin relation med Gud, att man låter det bli mer ett centrum i sitt liv. Och sen också att man vågar öppna upp sig för vad Gud vill säga till en i ens liv. Och att man absolut försöker kunna förstå typ så här, om jag trivs så mycket i den här kristna gemenskapen, om jag trivs så mycket i undersgruppen, vad kan det bero på och vad tror jag Gud vill säga till mig genom det? Att man lägger mer fokus på det. Mm. Bra tips. Ja, men det var kul att komma hit och sitta och prata med dig Johan och det som Gud har gjort i ditt liv. Vi ser fram emot fortsättningen. Men ja, kul också ni som tittar på detta. Ha det gött. Hej. Åh, det är färdigt.